Tjena, tjena på kompan här, och det är lördag idag. Jag tänkte dra igång min serie som heter Let's Test This Shit. Eller någon kanske kortare, eller typ bara Test This Shit. Vi ska testa Rising Storm idag. För jag spelar faktiskt mycket mer än vad jag visar er på YouTube. Jag spelar faktiskt väldigt ofta spel som jag inte spelar in. Så jag tänkte dra igång den här serien som heter Test This Shit. Eller sånt. Eller This Shit bara. Jag får se hur jag gör det här. Men vi ska testa Rising Storm idag, alltså Red Orchestra 2. Faktiskt aldrig riktigt satt mig in när jag spelar det här spelet. Jag vet att jag har fått väldigt, väldigt, väldigt bra kommentarer angående det här spelet ifrån Sniffer94 här på YouTube. Så jag tänkte faktiskt testa det nu och se vad jag tycker, min åsikt. Så om jag säger någonting som inte ni tycker, så kom inte att säga att det är fel, för det är bara mina åsikter när ni kommer se i den här serien. Så vi kör igång här med Server Browser. Och jag har precis vaknat, som ni kanske hör. Det tycker om det där låter här så här, va? Måste hitta server först. Jaha. Min första syn på spelet. Hittar väldigt många server. Nej, men jag hittade mycket server i början. Men nu vet jag inte vad det är som pågår. Jag har faktiskt inte spelat här än, så jag har inte någon recently played heller. Herregud. Får jag gå bak? Gå in i en serverbrowser kanske? Nej. Alltså, det var ju en bra första inblick på det här spelet. Nu är jag, nu händer grejer här. Lite sekt bara, vilket får en negativ plupp där. Men det kanske bara är min dator, jag vet inte. Men, se här. Det var ju många spelare som spelar det här spelet. Det var ju ett litet minus också att det inte är någon som spelar det spel. Kommer inte ha någon facegame i den här serien som heter Let's Try. I och med att jag kommer... Nej, inte Let's Try, det är Valpskott. Test This Shit heter min. Let's Try, det är Valpskott-serie. Det här heter Test This Shit. Kommer inte ha någon facecam i och med att jag kommer spela igen på så konstiga tidpunkter. Så jag kommer inte vilja visa mitt ansikte. Som just nu sitter jag i en t-shirt och kalsonger och nyvaken. Så jag tror inte ni vill se hur jag ser ut nyvaken faktiskt. Vi tar den här som har 12 bottar, tror jag det står. Infantry Division. Okej, okay, men jag får i alla fall en syn på spelet. Jag vet inte om det kanske inte är en originalkarta. Realism is designed for those who won't release the game experience. Those from other games will find it similar. It's hardcore modes. Do you want to join the server? Ja. Spela roll. Vi ska dö fort. Pang, pang, in the pang, bang. Pang, pang, in the pang, bang. Men nu ser vi en liten ful gubbe springer ner i hörnet. Men det ska nog inte skada min hälsa. Continue. Jag vill vara resa. Jag vill köra med någon fet bussar. Någon fet är bussar från medeltid. Nej, det är inte medeltid här. Squad leader. PPS är ju faktiskt väldigt fin. Den är väldigt fin. Så vi tar en PPS och hoppar ut i kriget här utan fiender just för tillfället. 3, 2, 1. Let's go! Let's kill them all. Men... Continue. Ja, det där var ju väldigt bra fail. Vi kör autoselect då, okej. Okay. Får jag inte börja leva direkt. Kom igen då, Vladimir. Ja, det är bra första insyn. Jag råkar faila två gånger i rad. Så får vi kolla på Vladimir. Ja, nu kom igen. Åh, fy, det här gillade inte jag. Vad har de gjort? Varför rör sig vapnet mer än huvudet? Det tyckte jag inte om. Det var väl en kanske ett minus i mina ögon. Men folk kanske gillar det. I don't know. Men inte jag, så... Men vi kör in här mot våra bottar. Wow! Var du en medspelare eller? Ja, Herbert var med mig. Okej. Okay. Det spelet känns väldigt okontrollerat. Det bara flyger runt grejer överallt. Man bara... I mean, no likey likey that. Okej, vi håller på att ta över Central Park. Eller de håller... Vem håller på att ta över Central Park? Det var dåligt beskrivet. Någon tog över Central Park i alla fall. Killar är en fiende. Wow. Rekylen från Bethlehem. Det där var inte nice. That rekyl. Minimum på det. Jag fick en kill. Nej. Fick jag inte. Det var bara en assist. Kanske inte ska springa runt här helt öppet och bara... Jag är en bot ifrån Ikea. Jag är en bot ifrån Ikea. Jag sköt faktiskt på.
Ska man? Nej men sluta Otto! Sitter och sniper och bara, mitt namn är Otto. Min mamma säger att inte jag får leka med stora vapen. Så jag ligger hemma med min sniper och bara, Anton. Är det Ante eller? Är det Ante Wally som springer här? Nej, det är det inte. Det är bara Anton. Anton, mannen som ingen minns. Mannen som i själva verket var Sveriges hjälte, Anton. Men Anton fick inte... Nej, nu ska jag inte köra mina konstiga berättelser. Dö! Nej. Vänder vi mitt i allt då. Så springer ni här i gropen här. Skyttegrav som det heter. För jag ska skjuta bottar. Min skyttegrav. Kom så bottar! Left shift while your iron sight moving breeders. Ah. I see what they did there, actually. host. Är mitt svar på det. Hoppas jag rekordar nu. Ja, det antar jag. Men min första syn på Red Orchestra, nah. Alltså jag har ju inte överrumplat precis. Inte som sniffer, verkar det så. Tycker inte det här verkar så hypat faktiskt. No för att jag spelar mot bottar, men okej. Okay. Tjena Gurtan! Wow! No ammo! Bottar. Don't be afraid of the bots. Ja, ni ser inte just nu vilka konstiga miner jag gör, men jag är jättekonstiga miner just nu. I och med att jag tycker inte alls hur vapnet... Jag tycker inte om alls hur vapnet rör sig. Väldigt skumt. Wow, vad gör han? Väldigt mycket emot den här typen av typ sikte. Den var jättekonstig. Assist. Har jag ens en kills? Åh, 6 kills! Skriver inte många deathmen har. Yeah, that bot there! Woo! I'm too good for you, you bad! Men kom igen, Johannes! Inte schysst! Fy! Blä! Usch! Jag vill byta vapen. Nu, helvete, ska vi skjuta sniper i huvudet på dem. Då tar vi marksman. Continue. Vi vill fortsätta som mina ryssar. Nu vill jag börja på spawn 1. Nej, det är under marken, så vi tar spawn 2. För jag vill skjuta dem med mitt sniper rifle. Då är vi Anton igen. Mannen som ingen minns. Mannen som i själva verket räddade jorden från de farliga kaktusarna! Run, Anton! Nej, det var inga kaktusar som kom till Sverige under kaktuskriget. Men vi var ju väntade utav... den magnetiska 20 meter stora kaninen. Kom igen, hold your breath. Okej, men vi ska defenda någonting här verkligen som. Access där borta. Men det vill inte jag. I don't wanna do that day. Åh, där borta har vi någon sniper. Stå still då. Bu, du kan stå still. Du kan bara springa ut och zigzag och bara, åh. My name is Leif. And I like to zigzag. Dö då! Åh, boom! Kommer lite rysk folksång här? Nej, det var det inte. Okej, min åsikt om det här spelet... Okej, jag spelade mot bottar. Men jag fick fortfarande känslan utav spelet. Jag kunde spela mot spelare, men då hade jag bara blivit sönderköttad. Men min åsikt om det här spelet, lite för vingligt när det kommer till att aimen, alltså man hade inte alls mycket kontroll över gubben i sig. Grafiken kunde jag väl leva med. Det var väl inte det allra snyggaste, men jag vet inte när spelet är ifrån. Men alltså, om jag ska ge min rating på spelet, så får det nog, låt oss se, 3 av 5 lever på stegar, kan vi säga. 3 av 5 lever på stegar. För det hade ju fortfarande sin skärm. Alltså det var ju... Det var ju... Ja, det var roligt.
Men jag tyckte inte om aim-stylen och grafiken var lite halvdan. Men som sagt, jag vet inte när det är ifrån. Men det här var Red Orchestra. Bla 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 bla. Kommer inte ens ihåg vad det heter. Red Orchestra 2 faktiskt. Men i alla fall, glöm inte att klicka på gilla-knappen om ni gillar videon. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej. Lever fast dig.